Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag är här mitt i en torsdag, men det är bara för att jag har en årlig tradition där jag varje år under mors dag, den presenten jag vill ha på mors dag har jag sagt, är att jag ska få gå på second hand, barnfri, utan man, alldeles själv, gå och strosa runt bland böckerna och köpa böcker helt enkelt. Och det finns två stycken väldigt bra second hand här i stan som jag tycker om att gå och kolla på. Jättemånga böcker, jättefint, och jag vill bara gå i fred och kolla. Första gången jag gjorde det var förra året, så nu har jag sagt att det är en tradition, det är vad jag vill ha. Ni behöver inte köpa några presenter, bara ge mig ett par timmar till att få strosa runt. Och i år gjorde jag det också. Jag hittade 6 stycken böcker och jag är bara så himla glad, så jag vill bara visa upp dem för er. Jag har gjort det här på Instagram, men jag tänker att jag måste få visa och prata lite mer om dem, för jag pratar inte så mycket om dem på Instagram, utan jag bara visade upp dem, men jag vill prata lite om dem också. Så jag tänkte, en bonusbokhaul, why not? Jag är så himla stolt över de här böckerna. Alltså jag vet inte vad det är, men det känns så bra att köpa second hand böcker. Det bara känns bra. Jag vet inte, brukar ni köpa på second hand? Jag älskar det. Nu har jag ju köpstopp, jag får ju bara köpa på liksom, jag får ju bara köpa 2 till 3 gånger om året. 2 gånger har det varit på grund av bokmässan, inte är som den är. Ja. Men som vanligt, så jag tar bara upp dem som de är. Och sen så får vi se. Jag är så exalterad att jag ska visa upp dem. Jag hittade en bok av en författare som jag läst en bok av. Och jag verkligen älskade den boken. Och jag tänkte bara, alltså jag måste läsa mer av den här författaren. Och nu hittade jag en bok som jag har hört väldigt bra om. Jag pratar om Kjell Westö, Hägring 38. Har ingen aning vad det handlar om. Förutom att det är 1938. Vi får följa med. Jag tror att det är så här, en advokat vars hans assistent Matilda någonting, andra världskriget någonting. Det är Kjell Westö och jag vill läsa mer av honom, så jag tog den. En bok som är väldigt, väldigt populär, som jag såg för ett par år sedan, eller när den kom ut, jättemycket överallt, och gud vad folk älskade den. Nu hittade jag den och tänkte, just det, den boken. Den vill jag ju läsa. Så då tog jag och köpte den. Jag är, av Maggie O'Farrell. Jag har en bok av henne. Inte läst, jag har inte läst någonting av henne. Men den här verkar vara en tunnis. Och den var ju så populär för ett tag sedan. Och jag var jättesugen, den verkar ju vara en bok för mig. Det handlar väl om döden ganska mycket. Om nära döden upplevelser, om livet, leva. Så yay! För några år sedan när jag var på bokmässan så stod jag och velade mellan två böcker. Så valde jag en bok. Och nu såg jag att den andra boken som jag inte valde fanns. Så då tänkte jag, vad bra, jag behöver egentligen inte välja. Det blev bara två. Steglistan valde jag istället för den här av Donna Tartt. Men nu såg jag att den här fanns, Den hemliga historien. Så nu har jag bägge två. Och nu kanske jag kan börja damma av steglistan för att kunna läsa den här eller något. Sen hittade jag en bok som jag redan har läst men som jag inte äger och som jag verkligen tycker om. Jag läste den på engelska. Men jag hittade den på svenska, men jag tänkte att det gör ingenting, jag vill bara äga den. För att jag tycker den är så bra, och den här författaren tycker jag är så bra. Jag pratar om Lauren Oliver och henne, resten får du ta reda på själv, heter det på svenska. Jag tror att den heter, på engelska heter den My Fall, heter den så? Någonting med fall. My Fall? I Fall? We Fall? Någonting. Här får vi i alla fall följa med Samantha, hon dör. Men hon får uppleva hennes sista dag om och om igen tills hon ska liksom lösa mysteriet kring hennes död. Så det är ganska snyggt här. 12 februari är hennes dag. Sista dag liksom på jorden. Hon dör. Och så vaknar hon upp och det är 12 februari hela tiden tills hon löser mysteriet. Jag tyckte den här var jättebra. Det finns en film som baserar på den här boken. Också helt okej, men boken är bättre såklart. Jag tyckte den här var jättebra och jag tänkte att lite synd att den inte finns på engelska, men jag är jätteglad att jag äger den ändå. Och sen hittade jag en bok, alltså jag höll nästan på att skrika högt av glädje. Och så tog jag den och så tittade jag mig så här, jag bara, den är min. Och det är av en författare som jag är jättenyfiken på. En författare som jag bara läst en bok av, men jag tänker och vill läsa alla böcker av den här författaren. Jag pratar om Matt Haig's The Humans. Den här har, åh titta, jag kan inte fatta att jag har den. Äntligen, och jag vet inte om jag kommer vänta så länge med att läsa den, för att den här har jag hört så mycket bra om. Och Matt Haig är ju han som har skrivit Midnattsbiblioteket, som jag älskade. Och det är den enda boken jag har läst av honom.
Här får vi följa med, det här är lite så här sci-fi bok. Det här handlar väl om en utomjording som kommer till jorden här och bara, åh, människor. Och bondar med en hund. Och så får man väl lära känna människan via hans ögon. Jag som sagt är helt besatt av Matt Haig. Jag vill läsa allt. Så överlycklig när jag hittade den här. Jag är nästan gråta av lycka. Och sen så hittade jag faktiskt en annan bok av samma författare av honom. Reasons to Stay Alive av Matt Haig. Det här är mer en non-fiction, alltså facklitterär bok eller vad man ska säga. Matt Haig har ju gått igenom en djup depression och har varit mått väldigt, väldigt dåligt och det har varit väldigt mörkt. Och han berättar om den här i den här boken. Jag tror att det är väldigt viktigt att prata om mental hälsa eller ohälsa och han ska göra det tydligen väldigt, väldigt bra. Jag blev jätteglad, det är Matt Haig. Ännu en bok av Matt Haig. Yay! Så hörni, woohoo! Alltså jag är överlycklig, jag är så glad. Jag älskar den här traditionen. Jag ska ha kvar den, obviously, för att det är en tradition. Men vad tycker ni? Vilka fynd? Har jag verkligen fyndat eller inte? Och brukar ni gå på second hand? Är det något som ni gör? Och vilka är era bästa fynd på second hand då? Jag önskar att jag kunde bara gå till second hand var och varannan vecka. För man vet ju aldrig, det rullar ju runt ganska mycket. I alla fall, här har ni dem. Jag är så stolt över dem. Jag är så glad. Jag vill bara visa upp dem och prata lite om dem. Vi syns på måndag. Ha det så bra. Hej då!